Nu ska jag ta en liten demonstration av en liten jobb. Och den är väldigt enkel. Det är inte vanskelig. Så vill jag att ni ska gjenta det väldigt enkelt i lag med mig. Och den är sån här. En, två, tre. Nu ska jag pröva göra till, bara bli stående, ska vi höra. Jag tar den en gång och så ska jag gjenta efter mig akkurat detsamma. Vi prövar. Hej och lo, lo, le, la. En, två, tre. Hej och lo, lo, le, la. Wow! Oho, okej, okay. Den jojken här, den har 8 runda. Det där var jojkerunde nummer 1, okej? Okay? Den tar vi 5 gång. 1, 2, 3, 4, 5. Hej och lo, lo, le, la. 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 Bra, nummer 2 är sån här, hör efter. Armen hänger rätt ned, stödigt, hör att det. Hej och lo, loj, lela. Hej och lo, loj, lela. En, två, tre. Hej och lo, loj, lela. Hej och lo, loj, lela. Bra, nummer 3 är sån här. Hej och lo, loj, lela. Hej och lo, loj, lela. Hej och lo, loj, lela. Okej. Okay. En, två, tre. Hej och lo, loj, lela. Hej och lo, loj, lela. Hej och lo, loj, lela. Åh, nydelig. Fantastisk. Det varme samehjertet mitt. Det var helt nydelig. Nummer 4, den är lite mer utover. Vi prövar bara för att förklara lite bildlig. Hej och lo, loj, lela. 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 Okej, okay. 1, 2, 3. Hej och lo, loj, lela. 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 Nummer 5 är sån här. Den går väldigt högt. För oss många folk som har problem med att gå högt. Squeeze. Okej. Hej och lo, loj, lela. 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 Okej, vi prövar. 1, 2, 3. Hej och lo, loj, lela. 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 Wow, nydelig. Då tar vi de 3 sista på strakar. Vi bara prövar gå rätt på. För att det här var faktiskt en helt fantastisk grupp. De var straight on. Okej? Okay? Det är nästan så att man går och köper en studio. Okej, okay, vi prövar. Vi går rätt på de 3 sista. Följ på. 1, 2, 3. Hej och lo, loj, lela. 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 En gång till. Hej och lo, loj, lela. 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 Hej och lo, en gång till. En liten ting.
Jag har inte större kraft än krutt. Tack för mig.